Fredrik Reinfeldt, du har fått ut mer än 2,5 gånger så mycket skattesänkning som en undersköterska. Det är resultatet av din skattepolitik. Nej. Fredrik Reinfeldt, du har fått ut mer än 2,5 gånger så mycket skattesänkning som en undersköterska. Ja. Det är dessutom så att den har lett till att vi har högre arbetslöshet än jämförbara länder. Ja. Vi ska inte jämföra oss med Grekland och Spanien och andra som har dåligt ekonomiskt, utan med jämförbara länder. Vi behöver investeringar i jobb. Vi måste vara precis i framkant i en global ekonomi, och då krävs det investeringar för jobben och se till att vi har en skola som inte tappar varje år som nu sker. Vi håller med om detta. Vi har precis presenterat nya satsningar. Ja, det är ju inte det. Eftersom du klarar ju inte av att både sänka skatten på detta sätt och investera i jobben. Det fungerar inte så, utan man måste faktiskt välja. Och det är därför vi satsar så mycket mer på en aktiv näringspolitik. Som jag sa, så måste vi ligga längst fram i den globala ekonomin. Det kräver att vi har en efterfrågan i den privata sektorn. Företag måste kunna efterfråga arbetskraft. Och det kan de bara om de faktiskt kan sälja varor och tjänster. Och vi måste ha utbildad arbetskraft. Vi har idag cirka 80 000 människor som går arbetslösa därför att de, enligt Svenskt Näringsliv, så missas vart femte rekryteringsförsök. Vi håller med om detta. Vi har precis presenterat nya satsningar på långvarigt sjukskrivna ska tas bort. Allt fler ekonomer ifrågasätter nu er ekonomiska politik. Därför att ni skulle ha satsat när vi hade kris. Nu är vi på väg upp och då ska ni låna till skattesänkningar. Våra satsningar, de går på jobb. Vi håller med om detta. Vi har precis presenterat nya satsningar. Det finns också andra som räknar, Fredrik Reinfeldt. Finanspolitiska rådet räknar, Konjunkturinstitutet räknar. De säger att era satsningar, så kallade som ni har gjort, leder inte till jobb. Vi håller med om detta. Du måste se faktum nu. Arbetslösheten är högre än när du tillträdde. Långtidsarbetslösheten är högre än när du tillträdde. Ungdomsarbetslösheten är högre än du tillträdde, och du står här och verkar rätt nöjd. Du måste se faktum nu. Fredrik Reinfeldt, du har fått ut mer än 2,5 gånger så mycket skattesänkning som en undersköterska. Det är resultatet av din skattepolitik. Du klarar ju inte av att både sänka skatterna på detta sätt. Det fungerar inte så, utan man måste faktiskt välja. Du klarar ju inte av att både sänka skatterna på detta sätt. Vi håller med om detta. Vi har precis presenterat nya satsningar. Långvarigt sjukskrivna ska tas bort.